nummer 18 eller uppgift 21. Ditt matte 2 uppgift 18 i matte 2C. År 2010 började 410 elever årskurs 1 på en gymnasieskola. År 2011 var antalet nybörjare 399. Vid en jämförelse mellan de två åren fann man att antalet flickor hade ökat med 10% och antalet pojkar hade minskat med 10%. Och vårt uppdrag är att vi skulle leta efter hur många flickor började på skolan år 2011. Ja. Så om vi kan, kanske jag vill ha en också. Vi kan börja med att vi säger att x är antalet pojkar och y är antalet flickor. Ja, och vi måste säga att vi har 2010, antalet pojkar och antalet flickor började, och det är totalt 410. Vi kan också säga här att flickor ökade och mellan pojkar minskade. Så har jag 0,90x, alltså den minskade 10%, och därmed 1,1 istället, ja, den har ökat. Den har ökat. Så förändringsfaktor måste vara 1,1. Y är lika med 399. Så ni ser nu, vi har två ekohundar, så vi kan bilda ekohundsystem. Det här är min första ekohund och det är min andra ekohund. Nu krånglar igen. Vad kan jag göra nu är att jag kan lösa ut y på första ekvation. Så om jag tar minus y till båda led. Nej, jag löser ut x, säger jag. Nu när jag har börjat inte lösa ut y. Lösa ut x istället. Är lika med. Den är 0, så har jag 410 minus y. Så har jag nu. Vi kan sätta in 410 minus y nu i x nu då. Så 0,9 eller 90. Vi visar med x. Här är min x just nu. Ni får bara använda 2,1 därför ni har använt redan ettan. Om ni använder ettan en gång till så går ni inte vidare. Så 0,90 multiplicerar med 410. Minus y. Och därmed 1,1 y. Ligger med 399. 0,90. Multiplicerar med 410. Ska ta fram min miniräknare. Så har vi. 0,90. Multiplicerar med 410. Så har vi 369. Så tar vi 0,90 i, adar med 1,1 i, är lika med 399. Då har jag, så tar jag med, med 369 båda led. Den här blir 0, så har jag 0,2 i, är lika med 0,30. Dividerar jag med 0,2. Dividerar jag med 0,2. Sorry, i är lika med 60 dividerat med 2. Nej, 30 dividerat med 2. 0,2. Men jag sätter in 0 där. Därför att jag har den. Så har jag 150 då. Ja, det funkar inte. Så 300 dividerat med 2 är 150. Flickor är det. Så har jag flickor från första början, 150, den har ökat med 1,1, med 10%. Så om jag multiplicerar 150 med 1,1, multiplicerar 1,1, så 165 är det.
165 stycken. Flickor som började 2011, det var 150 2010, så 150 skriver jag 2010 och sen 165 2011, när den har ökat 10%.